Det behöver du inte. Hur har du vrid det här fram? Och själva linsgrejen. Nu börjar jag börja så. Gör det? Ja, gud, det kan man bara. Ska jag hämta pappen? Ja. Kommer det mycket eller? Jag är svårt knäppa in, men det känns det som. Ja, men gud. Jag vet att jag är mycket duktigare. Jag vet vad det är. Där. Kommer en bensinlukt. Kände du? Ja. Synd med den jävla nummerlappen. Jag blir så slut med den. Hon protesterar emellanåt. Man märker det. Ja. Det där är ju jättebra. Mm. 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 Nu gjorde hon ju halt och stod still någon sekund i alla fall. Men gud, tack så mycket. Åh. Gud, det känner. Det är lugnt inne vid funktionärsmaten, Carina. Ja. Det var inte tidigare. Det är alldeles tomt. Ja, bra. Och slappna, nu märker jag att hon har slappnat av lite mera. Mm. Oj, filmar jag bredvid. Ja. Det är så himla staden och emellanåt så bänglar hon iväg. Men det blir något oförutsett. Det är därför hon måste förbereda.